Hej och välkommen allihopa på den här lilla programmet. Jag heter Alireza Ahmadi. Den här lilla programmet handlar om afghanska fest eller afghanska musikkonsert som vi har gjort förut i Trollhättan, Jönköping och Borås. Men tyvärr, majoriteten av mina publiken är från Afghanistan och från Iran. Man måste blanda språket. Man måste berätta språket på dariska, persiska och pashto. Om ni vill, ni kan förfölja mig till sist. Jag blir väldigt glad. Just nu den här videoklipp som jag ska visa dig, den här från Afghanistan och special videoklippen som kallas Atangi Milli.